Hej allihop, vi är här på Pride 2016 i Stockholm, Sverige. Vi har med oss Jenny Orahim, vice ordförande för Assyriska riksförbundet. Hej Jenny, hur känns det att vara här på Pride idag? Hej, det känns jättekul. Det är andra året i rad vi är här med Assyria TV, så det känns jättekul. Och det är ett jättestort event i Sverige, bland de största. Så det känns skönt att vi har närvaro här och det är kul. Tycker du att det är viktigt att närvara här på Pride tillsammans med Assyria TV? Det tycker jag faktiskt. Vi har alla slags varianter bland oss. Och det här är ett sätt att visa att vi accepterar alla precis som de är. Så det är viktigt, ja. Som du sa, det här är ditt andra år här på Pride. Har du fått bra respons från folket och från det svenska folket även? Vad har du att säga om det? Vi har fått jättepositiv feedback av det svenska folket. Vi har haft många som fotograferar oss. Vi har redan blivit intervjuade av Sveriges Radio. Vi har fått en negativ kommentar hittills av en assyrier. Men det finns alltid någon som inte är förstående för mänskliga rättigheter. Men jättefin feedback överallt annars. Så man kan säga att det mesta är ju bra feedback och inte dålig, så man kan se bort från det negativa med andra ord. Ja, precis. Det mesta är ju positivt. Och förra året fick vi en konstruktiv kritik för att vi saknade guden Ashur på flaggan. I år har vi rätt flagga med Ashur på, så ja, vi har tagit till oss den kritiken från förra året i alla fall. Så. Tycker du att det är viktigt att man har assyriska flaggan tillsammans med den svenska flaggan när man går på Pride? Ja, absolut. Vi har ju hbtq-personer som är assyrier och så är det bland alla folkslag. Och varför ska man inte kunna vara stolt assyrier men även hbtq-person? Och det är jätteviktigt tycker jag. Tack så jättemycket Jenny för dina fina ord. Tack så mycket. Tack så jättemycket. السلام عليكم هديت لنا منن لوكال بت كاكو بغيت هاقت لنا خدشه اتيمانيت وميك تيا شمي لوكال بت كاكو انا هنا من ستشا من تلتمر وانا قصودينا يا خاشيتا وبلقا يعني اي جاي قمت اللي تتاتي جواجا جو برايد جو ستوكهولم جو سويد اي شيت تري شيت تري ورياشت انا نقيت لقت اترايديا هاوي من سويداي يعني جو برايد جو ستوكهولم ومخزيخ لبيضخ ديا واخنا المانيخ اكيد جارك لانه يعني اتخب يمسخ او دخ ريز اويرنس اباوت استيرين كوميونيتي ويمسخ اوسو كمان انه يتربل اتلن ريبا ال جي بي تي ممبرز ان ذا استيرين كوميونيتي جارك اباني لحسي جنن انه بجانني لان ديلاخ يا وخشاوت يعني اتورديا مخبيلة ومن تخوادو وتنخك مالي مخبي خك مالي مخبي ينعطي مودي ترياشة مودي تخزية من ناش الدية يعني هذه تندريب انا شبال كلا مخبي دي لاخ يعني ليتا منخ انه والله كورناش خدينا بوا مندي اكيد بس موضوع بشاقل دانا دي لاخ يعني انه اي خاستا بلا هدية انه السيوين تي في اخلا واتوراي اخلا يعني خدشة يعني خا ستيب ذا وان ستيب يا ذا فيرست ستيب يا ذا بيج وان هاود بسي مرابا لوكا سمت رابا عدك تعامينا حورو آثم يوتوبوري قد موضع لن عن روح زتر كيف موضع لن بإش مخ ميكا آثت يا اسمي جابرييل ملكي يوتوبوري مواطر سوريا مقر كشامو يا بشينو شاينو يا بو كيف موضعت لن قياد يوم آثت وكمحوت وأوثو دي دينا عامو هاتينا خطوة غلبة ربطو يلو لو عميدان ولا علي ميدان كيت لأن كيتو ما علي ميدان كتنة هوموسيكسويل أو دلوكو مجرن محوين إنو هوموسيكسويل أنا كيف نحزينا لهذا ميدا خد زد قد نيشة هيومن رايتس إنو هانو ميد لاتيو بس انه كميدان ميد محوي احنا اي دربو كتله زدقه كيتو كلنا شو كتله زدقه وكتله حق دمويد الزدقاني احقق رايت ابسولوت خد كم يبو سويدي مو بام مو يوم عندنا قد تبعينا الزدقه اذا كلوز محوينا احنا ستي انه كو شغلينا ومقبلينا عام حرين سوا الزدقه ذا عام حرين كتلنا فيله ولا ايه تودي غلبة إلوخ وبشينو عاثت تودي إلوخ وغلبة فصحنو إنو تكتنو هركة و أعميخو تودي إلوخ Commercial with the online.
Vill du säga vad du heter? Anna. Hur känns det att vara på Pride? Det känns jättebra. Det är första gången jag är med på Pride. Det är första gången Brasiliens ambassad är med på Pride. Så det känns jättebra. Det var Brasiliens flagga, sa du? Yes! Ja. Vad vackert att alla flaggor är med. Vad tycker du? Ja, jag tycker att det är jättekul. Ja, det är härligt. Så det ska det vara. Alla med. Visst är det mycket glädje och kärlek som sprids? Ja, det är det. Mm. Tycker du att det är viktigt att man har med sig sin egen flagga och visar att man stöttar och att ja, för human rights? Ja, exakt. Jag tycker att det är kul. Jag tycker att det är att ni alla är med. Ja, det är bara fint. Tack så jättemycket. Tack själv. Vad ni heter? Isami heter jag. Machiko heter jag. Hur viktigt är det för er att ni är här idag på Pride? Det är jätteviktigt för... Ja, svårt att säga. Hur känns det för dig? Jätteroligt. Så många människor. Tycker du det är viktigt att man visar stöd och man har med sig sin egen flagga? Ja, det tycker jag. Är det första gången för er eller andra? Nej, andra gången för mig, ja. Tycker ni, alltså, har ni sett många flaggor, många etniciteter här idag? Mm, jättemånga. Det är jättekul. Har ni hört talas om assyrier? Nej, inte faktiskt. Har du hört talas? Nej. Då är det första gången för er. Tack så, ja, tack så mycket. Tack så mycket. Tack, tack. What's your name? Joshua. Hi, what's your name? Scott. What are you doing here today? Marching the Pride Parade. You haven't seen? What does the Pride mean for you? Being a married couple with a young daughter, it means everything. We have to be out and show that we're just like everybody else. And we have the ability and we have the freedom and the liberty to be ourselves. Is it the first time you participate in the Pride Parade in Stockholm? Yes. Yeah. Good. What do you want to say or give a message to the Assyrian people around the world? Maintain your culture as you do and look to the future for everything that is good. Thank you so much. Good luck. Hur det känns, hur viktigt är det att vara här på Pride? Jag tycker att det är jätteviktigt. Det handlar i grunden om att alla människor i Sverige ska få kunna vara de de är och leva som de vill och inte behöva skämmas för utan kunna vara stolta och visa det. Så jag tycker att det är jätteviktigt att myndigheter är här. Jag tycker det är viktigt att alla kulturföreningar, att alla samlas med den som alltså är syftet att visa att alla är välkomna och alla är okej. Okay. Har du hört om assyrierna och den assyriska flaggan? Alltså, folket assyrierna har jag absolut hört om. Assyriska flaggan skulle jag nog inte känna igen. Tycker du att det är viktigt att alla flaggor är med och visar att man är liksom stöttar human rights på Pride? Alltså, absolut. Jag tycker det är viktigt att alla människor känner att de har en plats. Så vill man gå under en egen flagga, då ska man kunna göra det så länge flaggan handlar om inkludering och att det man inte trycker ut någon. Sen har jag sagt, det finns många flaggor, jag har inte koll på alla. Men... Vi får tacka jättemycket! Tack så mycket! We're standing here with Anna Kinberg Batra, who is the leader of the
party in Sweden, Moderaterna. What are you doing here with your party today? Why is it important to participate in the Pride Parade? To show my and our support for everyone's right to be who you are and love who you want. Why is it important for other groups in Sweden to participate together? Because Sweden is a country where everyone, regardless who you are or where you came from, must exercise the right to live free and open. And that is what we show today, and that is also why I'm so happy that there are so many of us. Do you have any message to the Assyrian people because of what's happening in the Middle East? Do you have any message to them? Well, of course, the right to live in security and peace should really be a universal right, and we have to keep fighting for that everywhere in the world. Thank you. Good luck.